sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för Sirius. Hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår föränder svarta och blå. Halsduken är alltid på, sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Som slår för Sirius, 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 Sirius. Jag har ett hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår Sirius, Sirius.
Jag har ett hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår. Jag har ett hjärta som slår föränder svarta och blå. Halsduken är alltid på, sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för Sirius, Sirius. Hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår för Sirius, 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 Sirius. Hej och varmt välkomna till studenternas och försnack Sirius här inför matchen mellan Sirius och Mjällby. Vi har två gäster idag. Det är Theodor Olsson och det är Marcus Lands från Mjällby som kommer hit och ska prata lite inför matchen. Men vi har också med oss som expert idag ett nytt ansikte här i studion och det är Anders Fredriksson. Tack så mycket. Välkommen Tack. Hit. Tack. Många känner säkert igen dig från Simor och du har kommenterat Allsvenskan i många år men även Premier League och så. Jag läste på ditt Instagram där att du har det första säsongen sedan 97 som du inte kommenterar Allsvenskan. Ja, det är sant faktiskt. Hur känns det? Det känns konstigt faktiskt. Men så är det ju med rättigheter som kommer och går. Jag har ju varit med om det tidigare så att när vi tappade Premier League-rättigheterna till Viasat till exempel. Sen har vi fått Hockeyallsvenskan och rättigheter kommer och går och just nu så är det Dplay som har rättigheterna. Så att den här säsongen har man fått följa matcherna på datorn istället. Får se hur det blir i framtiden. Man vet aldrig. Det är lovande. Vi stänger inga dörrar. Men vad gör du nu när du inte kommenterar Allsvenskan? Ja, jag jobbar ju på Simor och kommenterar hockey från SHL. Jag kommenterar trav från V75 och Grand Slam 75 på söndagar och lördagar. Och sen är jag speaker på Solvalla på onsdagarna och en del andra dagar också. Så att jag har bra med jobb så att det går ingen nöd på mig. Du missar inte många onsdagar på Solvalla? Nej, det gör jag inte. Det gör jag inte. Men som sagt, du har ju kommenterat sen vadå, 90? Jag började faktiskt, jag kom in på en slump. Jag var på radion från början på Radio Uppland. Jag bodde i Uppsala då, faktiskt på den tiden och fick en chans på TV3 och kommentera. Division 1 hette det ju på den tiden. Det var ju innan Premier League kom till 92. Så att, min första match på Goodison Park var ganska nervös. Everton mot Tottenham. Och som expert så hade jag Glenn Hussein som på den tiden spelade i Liverpool. Och Liverpool hade ju precis vunnit ligan. Så att, det var ju en häftig match att få börja med. Min första tv-match vad det gäller fotboll. Och,
Ja, det gick ju hyfsat i alla fall, för jag fick ju ändå fortsätta, så att jag får vara nöjd med premiären. Nej, det var helt otroligt faktiskt. Och nu har du tagit det hela vägen till Försnack Sirius. Ja. Jättekul. Det finns säkert en hel del anekdoter. Jag har ju redan sedan innan förvarnat att det här kan bli ett långt program. Anders har ju förstås ett väldigt sug att prata allsvenskan också. Men till att börja med tänkte jag höra, vad är din koppling då till Sirius? Så du sa att du har bott i Uppsala, men vad är kopplingen till Sirius? Jag lärde ju känna Lasse Svensson ganska tidigt, som har varit Sirius starke man genom många år. Jag har följt Sirius både i medgång och motgång, kan man väl säga. Kommenterar väldigt mycket matcher då på Radio Uppland naturligtvis. Men det är ju först de här senaste åren som laget har etablerat sig i Allsvenskan, så det har varit kul att följa den resan som ändå laget har gjort. Man får ju inte glömma bort att laget var faktiskt i division 2 i mitten på 2000-talet. Så att den resan som Sirius har gjort har ju varit enastående. Och de här senaste säsongerna då i Allsvenskan, så har det varit väldigt kul att följa laget. Och det känns äntligen att man också har fått en arena värd namnet, vilket ju jag har eftersökt många år. Men nu står ju arenan klar. Den var ju inte klar här förra säsongen när jag kommenterade matcher här från Studenternas, men nu är den ju klar och det är ju fantastiskt att se den här arenan. Och den ligger ju otroligt fint längs Fyrisån, och jag jämför den med Örjansvall vad det gäller läget i alla fall då, med Nissan där. Så att jag tycker det är de två vackrast belägna arenorna i Sverige. Mm. Jag hoppas att vi snart får publiken vandrandes här längs bron. Absolut. Dplay där då, innan vi släpper det. Vad, gänget där, jag förstår att du känner många där, men vem har liksom imponerat mest i det gänget? Nej, men det är ju många av mina gamla kollegor som jobbade på Simor förra året och som året innan dess, som har som är de kanske ledande personerna på Dplay. Jag tänker på Tom Åström naturligtvis, som jag tror är väldigt viktig för Dplay. Han gör ett jättebra jobb när det gäller utbildning av kommentatorer också. Jonas Dahlqvist har vi ju lärt känna genom många år också på Simor. Vi har Jon Persson som är här idag som expert, som jag var med faktiskt på en gång i tiden och skickade fram som expert, så det är kul att han är kvar här också. Och sen har vi ju Peter Barling då, som jobbade på Simor, och så tycker jag det är kul att de har släppt fram duktiga tjejer också. Då jag tänker på Petra Svensson som kommenterar matchen idag och Irma Helin. Så att jag tycker de har gjort ett jättebra jobb och jag är väldigt nöjd med hur de har agerat. Jag har fått en fråga här kring startelvan som ligger ute. Vi kommer tillbaka till det. Jag skulle bara hålla koll på chatten. Men vissa av experterna här på Dplay bland annat då har ju, och i tidningarna har sagt att det här är en sämre allsvenska än vad vi har sett på länge. Jag tycker det är tråkigt eftersom Sirius har gjort en bra säsong. Mm. Håller du med om den liksom kritiken med årets allsvenska? Det är klart att man har inte haft lätt när det inte har varit någon publik på matcherna. Det saknas det där lilla extra, den här spänningen som är på arenan när det är utsålt, eller om det är 7-8 000 här på Studenternas. Så det blir ju en helt annan inramning, och jag tror att det är lite av den delar man tar med sig när man säger att allsvenskan inte håller riktigt hög klass. Men sen kan man inte sticka under stol heller att det är ju de lite av veteranerna som leder årets allsvenska. Jag tänker på många av de äldre spelarna. Man kanske ville se lite nya, unga talanger ta sig in i allsvenskan och göra väldigt bra ifrån sig. Nu är det ju Sebastian Larsson, Ola Toivonen, Henok Goitom och flera andra spelare som kanske är i slutet av sin karriär som fortfarande dominerar i allsvenskan. Mm. Men om du skulle ge dig på liksom en topp tre då i årets allsvenska spelare. Vad gäller spelare? Ja. Är det du nämnde? Nej, det är det inte. Men det finns ju en spelare som absolut står i en särklass, och det är Anders Christiansen i Malmö. Jag tycker jag är helt outstanding vad gäller allsvenskan. Ska vi topp tre? Christiansen säger jag. Jag säger nog Sead Haksabanovic för sin start av allsvenskan. I Norrköping hade väl en liten dipp sen kanske under de senaste veckorna, men hans inledning var ju strålande. Och sen går det ju inte att bortse från en Sirius-spelare. Det är ju Stefano Vecchia som ju har tagit årets allsvenska med storm. Mm. Det är topp tre. Ja, vi ska komma tillbaka och prata lite om dagens match. Förhoppningsvis har vi tid till det, men jag tror vi gör så att vi bjuder in Theodor Olsson. Välkommen. Jaha, vi
Jag och Anders har stått och pratat här om gamla minnen från 90-talet och allsvenskan. När är du född? 96. 96, ja. Mm. Det var ju året innan som vi började sända allsvenskan. Ja, just det. Som var början 97 på Kanal Plus. Det är perspektiv. Vi har mycket erfarenhet här. Men vi ska prata om dagens match. Vi har sett att ni har hunnit både vila och spela lite cup på träningsmatch och så sen senast. Nu är det omstart igen. Hur känns det? Jo, kul. Jättekul. Verkligen. Det är 3 matcher kvar nu och vi ser fram emot att få spela hemmamatch igen. Så det är kul. Mm. Jag har sett att det saknas några spelare i truppen. Stål och Jarl och Nahom och Kalle Larsson och Jono. Och nu även Vecchia fick vi höra. Mm. Men hur mår gruppen som helhet? Jo, men det är väl tråkigt att det är så mycket spelare borta. Vi har varit väldigt duktiga på att ha dem på banan innan. Så det är väl snarare så kanske att vi har gått från att vi har haft alla spelare tillgängliga till att nu inte ha lika många tillgängliga. Så det är tråkigt. Man hade gärna sett att alla kunde spela, men det är väl så det ser ut i de flesta fotbollslag. Men det har inte varit jättemycket liksom, vad ska man säga, det är inte så mycket öppna träningar och öppen kommunikation under uppehållet. Jag tänker också med covid och det här, är det liksom en oro i laget kring det som händer i många klubbar och smittspridning och sådär, eller kan ni hålla fokus? Jag tror inte att det är så stor oro. Nej. Jag vet inte, det är inte några som kommer till oss och säger att de är väldigt oroliga av sig i alla fall. Så, nej. Men vi har ju sneglat lite på startelvan, så vi tänkte faktiskt, vi brukar ta den i slutet, men vi tänkte eftersom okay. Det kanske blir någon följdfråga, så tänkte vi att du skulle få dra startelvan nu lite tidigare istället. Mm. Så får vi upp den här för tittarna också. Ja, precis. Får se om den stämmer. Men vi kommer spela vi håller ju på lite grann, man vill inte bjuda motståndaren på någonting. Nej, egentligen, så att det är väl så. Men för oss Sirius-supporter så kan jag bjuda på den, exakt hur den kommer se ut. Utan då är det Hannes i mål, och så har vi backlinjen från vänster med Jamie, Hjalmar och Tim. Och så har vi mittfält från vänster med, vi kommer spela 3-4-3, så inte 4-3-3. Då har vi vänster Acke, Elias, Adam och Johan Karlsson till höger. Och så har vi de tre längst fram med Simon till höger, Mo i mitten och Sugge till vänster. Så kommer startelvan se ut. Men som sagt, vi försöker inte bjuda Mjällby på. Nu när vi har några spelare borta så då kan det vara lite överraskningar. Och då får vi se hur de hanterar det. Ja, just det. Allt för att vinna matchen. Vi ska vinna här. Men vad, vi går in på det då. Som sagt, jag vänder lite på. Vad tror du om matchbilden då mot Mjällby idag, som har en lite annan formkurva än vad vi har ju? Ja, verkligen. Men Mjällby är väl kanske det laget i Allsvenskan som pressar minst. De matcherna de har spelat brukar de vara väldigt mycket på egen plan halva. Och spela sitt försvarsspel. Och vi brukar vara duktiga på att hålla bollen. Så att, vem vet, men troligtvis så kommer kanske vi ha mycket boll och de kommer försvara sig ganska lågt. Och så kommer de försöka kontra och spela bollar in bakom vår backlinje. Så får vi se om det stämmer, men så kommer det säkert kunna bli. Anders, har du något? Ja, vi ser ju en allsvensk debutant i mål, Hannes Sveijer. Han är bara 18 år. Vad kan du berätta? Ja, han har ju varit i både, han har spelat någon match med U19 i år, han har spelat med Luleå i division 1 och Sollentuna i division 1, och både Luleå och Sollentuna är väldigt nöjda med honom där, och Sollentuna ser att det är en stor anledning till att de är med och slåss i toppen i division 1, och han är väl den målvakt i division 1 med högst räddningsprocent tror jag till och med, så att han har gjort väldigt bra ifrån sig i de miljöerna där han har varit och väldigt bra på träning hos oss också. Det verkar som att Sirius har en väldigt bra plantskola. Du har ju själv varit i den då, så att säga. Jag såg i matchen mot Malmö senast så hade ni 8 akademispelare med i truppen. Och nu också en allsvensk debutant. Det känns ju som att Sirius har en väldigt bra återväxt. Ja, vi försöker göra allt vi kan för att den ska upp och vi ska kunna få skörda det jobb som har gjorts där nere. När det gäller Hannes då här, tror du att han är nervös inför kvällen här nu då? Ja, han har nog sett fram emot det väldigt länge. Han är en riktig Sirius-familj han kommer ifrån. Och han var väldigt laddad när han fick höra att han skulle spela. Så att, ja, jag tror det här kommer bli en kväll att minnas för honom. En annan fråga som jag tänkte på här, man tittar på resultaten på slutet, det har inte varit någon seger på de 4 senaste matcherna, 2 kryss och 2 förluster. 3 matcher kvar, hur viktigt är det tycker du i slutet av en säsong att avsluta på ett bra sätt? Man,
värsta som kunde hända är att ni skulle inte vinna något av de här tre matcherna. Och då skulle, jag vet ju själv hur man jobbar som journalist. Då är det 7 matcher utan vinst när Allsvenskan börjar, vilket ju inte kanske är så kul. Nej. Nej, men och sen är det väl som alltid. Det finns ju inte ett lag eller en startelva, en spelare eller tränare som kan garantera en seger, utan vi kommer såklart göra allt vi bara kan för att vinna de här tre sista matcherna. Och ta en match i taget, idag är det Mjällby och vi har lagt upp en plan för hur vi ska slå dem, och vi har inte jobbat på något annat sätt än tidigare, utan det är samma förutsättningar som innan. Det är att det du gör i träning, det visar sig i matchen, och förhoppningsvis har vi jobbat bättre i träning än Mjällby. Men historiskt sett så har ju alltså Sirius aldrig varit bättre än 7 i Allsvenskan någon gång, det var i 2017. Så att ni har ju fortfarande ett jätteläge att matcha den siffran om ni avslutar bra. Det har vi tagit upp som en sporre, att vi har möjlighet att göra Sirius bästa säsong någonsin i Allsvenskan. Mm. Så att det har vi tagit upp som en sporre att vi verkligen ska sikta på att göra. Bra påläst. Är det något annat ni har liksom, du sa ju först att ni inte har gjort något annorlunda och sen så har ni haft det som en sporre, men finns det något mer just utifrån motivation? Ni har ju haft tid nu lite ändå under uppehållet och försöka vända den här trenden och hitta tillbaks till liksom, insatsen är ju absolut en sak och resultatet är en annan, men vad som Anders är inne på, Mjällby har ju lite samma läge, de kan också slå sitt allsvenska rekord som sexa tror jag, men jag tror att det är ganska enkelt för oss, för vi har direkt från säsongens start har vi pratat om utveckling och vi ska se till att bli lite bättre för varje träning vi gör, lite bättre för varje match vi gör, och det är ingen som har förändrats med det. Medan andra lag kanske tänker, nu spelar ingen roll om vi kommer 12 eller tittar på tabellen, så vi har egentligen inte haft så stort fokus på tabellen, utan vi har sett till att idag har vi 90 minuter fotboll av en massa minuter på en hel dag. De 90 minuterna ska vi så skärpa oss och göra så bra vi bara kan, och så har det varit hela säsongen. Och som du säger, insats och resultat kan vara olika saker. Resultat är ingenting man kan kontrollera, medan insats är någonting man kan kontrollera. Mm. Och korrelationen mellan dem brukar vara ganska lika. Att om du gör en bra insats brukar du kunna få ett bra resultat. Och det är det enda vi kan jobba mot, att göra en bra insats. Så att för oss så är det ingen skillnad att det är egentligen 3 matcher kvar eller 5 matcher kvar. Vi tar oss an de här 90 minuterna och så ska ta oss an dem så bra vi bara kan. Mm. Och det har vi gjort tidigare också. Så. Men det finns en oro här för veckor förstås. Ja. Det är ingenting långsiktigt, så jag säga. Det är krassligt. Ja, det är krassligt. Det är sådana tider, covid-tider, så att vi måste förhålla oss till det protokoll som finns, som SEF har tagit fram. Så att, tyvärr. Hoppas att vi ser på söndag här. Hur ser du på avslutningen annars? Ni har ju den här matchen idag mot Mjällby. Skulle ni vinna då så har ni ju Elfsborg och Göteborg. Det är ju två lag som verkligen har någonting att spela för. Så att oavsett så kommer ni ju vara involverade i två riktigt heta matcher på slutet. Är inte underbart? Jo, visst. Ja, men visst är det roligare att spela den typen av matcher i ett sånt här läge också. Verkligen. Vi har verkligen tur med det. Så att det blir verkligen en inspirerande match att spela oavsett vad man heter. Så att, nej, det är jätterolig avslutning nu som jag verkligen ser fram emot. Ullevi december, liksom, vilken dröm. Ja. Det pressat brukar vara Göteborg. Det brukar vara bra väder där nere också. Men vad bra. Men jag tror vi stannar där och tackar så mycket för att du kom hit. Ja, tack själv. Tack själv. Lycka till. Ja, tack. Spännande med Hannes i mål, skriver de här. Roligt att se så många akademispelare som får chans att spela. Ja, men det är väl självklart. Det är ju jättekul med en 18-årig målvakt som får chansen, som dessutom har spelat bra, som Theodor var inne på, i division 1 och fått den här utvecklingen och gjort det så pass bra. Så jag tror att han kommer in med ett otroligt bra självförtroende inför den här matchen. Så att jag hoppas och tror att han ser det som en möjlighet, och att han har allt att vinna, ingenting att förlora. Det är ju ett bra tillfälle också att släppa in lite nya talanger och fortsätta absolut, med det här. Absolut. Och de har ju varit bra, så att det har ju, vi har ju sett flera av dem under säsongen i inhopp. Men som du sa med Malmö där, så var det många som fick chansen. Nej, men det är ju extremt viktigt att man lyckas med sina unga akademispelare. Att man kan få in de spelarna och kanske utveckla dem och låta dem få speltid i Allsvenskan. Och sen kanske lyckas sälja spelare. För det bygger på det, att man måste få igång det här att kunna ta upp talanger och kunna sälja dem vidare för att finansiera hela, framförallt en sån här tid när det inte finns någon publik på matcherna och intäkterna är få, så är det ju ännu viktigare att lyckas med sina unga spelare. Vi
Vi fick en fråga här i chatten också. Man kommer kunna se matchen även här, men vi kan tyvärr inte visa matchen, utan det är Dplay som vi var inne på som ni får teckna upp er på och se matchen. Ni kanske kan skymta några spelare här som är ute och värmer upp, men mer än så kan vi inte bjuda på. Petra Svensson och Jon Persson är som kommentatorer idag, så att de kommer att leverera bra grejer där på Dplay. Men du, som sagt, matchen då. Vi tittade lite på inbördesmöte. Vi gillar ju statistik då, ja, men det finns inte så mycket eftersom Mjällby har inte varit uppe och de möttes i Superettan. Men har du någon statistik där? Ja, men alltså, jag vet ju att Mjällby har vunnit här en gång på Studenternas, men det är väldigt länge sedan. Det var 2009. Då möttes lagen då. Vann de stort? Ja, 4-1. Ja. Och en kille i Mjällby den gången som gjorde mål var ju David Löfqvist. Han är ju alltså lagkapten i dagens Mjällby. Han är alltså kvar. 34 år gammal. 34 år gammal, så det tycker jag är imponerande. Han har ju provat utlandsspel också under den tiden. Han var i Italien under en period faktiskt. Och, kulturbärare där. Verkligen. Så Löken, som man kallar sig, är tillbaka. Skulle ju sitta på, det blir ju som... Om man skulle avgöra idag så borde ju liksom att knyta ihop säcken lite för Mjällby. Vi får se om... Får vi hoppas att han inte gör det. Ja, men han är bra. Han har gjort 5 mål i år, så att se upp för honom. Och så har vi ju Moses Ogbo naturligtvis som ju har förflutet i Sirius, som spelar i Mjällby, som säkert vill göra mål naturligtvis. Han gjorde ju mål på Strandvallen när det blev 1-1. Och fixade en straff. Och fixade en straff, ja. Just det, åt andra hållet, ja. Men det som är intressant för Moses Ogbo är ju att han kan ju faktiskt vinna skytteligan. Han är ju med och slåss uppe i toppen. Han är 2 mål efter Selmani i Varberg. Lite oväntade. Ja, verkligen. Mjällby och Varberg är med. Verkligen. Men skulle Moses köra 2 mål ikväll, ja, då är det ju lika. Ja, vi hoppas ju som sagt inte på det. Men vi har ju pratat fotboll vid tidigare tillfälle, och då vet jag att du har sagt att en av dina liksom favoritspelare som du har intervjuat var Henri, eller som du har sett live då. Och pratat med. Ja, jag var ju i England varannan vecka och kommenterade, och när man var då i spelargången, så vissa spelare brydde sig inte om oss journalister, men just Henri och jag fick ju av någon anledning väldigt bra kontakt. Vi morsade på varandra flera gånger, och jag hade ju förmånen att se Henri spela på Highbury. Då satt vi väldigt nära planen, och jag tycker faktiskt att det jag såg av Henri då, det var det mest imponerande jag sett. Kanske beroende på att jag satt väldigt nära planen. Jag har ju sett Messi och Ronaldo också naturligtvis, och Zlatan live. Men Henri, när han var som bäst, han var otrolig alltså, ja, i Arsenal. Men det blir en bra övergång till nästa gäst. Henri, vad sa du mer? Zlatan. Och så kommer Marcus Lantz. Det är liksom, här har vi en kille till som ligger i samma måttstock. Jag backar undan, hej. Jaha, vi står här och sänder lite live då i vår lilla studio. Och ja, vi tänkte hoppa direkt in på prata lite om Mjällby. Imponerande säsong ni har gjort, och befinner ju på säker mark. Vad har ni fokuserat på nu under uppehållet för att liksom hålla motivationen och inför det här liksom mittenmatchen som det är idag då? Ja, men så är det ju. Som sagt, det är 2 lag skulle jag vilja säga. Både vi och Sirius tycker jag har imponerat under året. Det vi har fokuserat på egentligen är att vi Mjällby har ett rekord sedan 2010 tror jag när jag spelade Allsvenskan. Det bästa någonsin är 43 poäng. Har aldrig varit bättre då. 3 matcher kvar, det är 9 poäng och vi har 38. Det innebär att vi har chans att slå det rekordet. Så det är lite det vi går efter på de här sista matcherna. Försöka göra det och försöka nå det. Så där finns mycket att spela för. Så för våran del är det motiverat, men det är det vi har pratat om. Ja. Ni kan väl faktiskt ta medalj, är det inte så? Ni kan ju komma 4. Vi skojar lite om det här om dagen, att det är faktiskt så att slå alla resultat in om man tar 9 poäng, så kan man som nykomling med 3 omgångar kvar ändå chans på Europa. Så är det ju faktiskt. Men ja, lite ödmjukhet i det också, så att det blir nog tufft att nå det, men som sagt, det finns en möjlighet. Ja, exakt. Men vi måste också kommentera då att ni slog i Norrköping med 2-0 innan uppehållet. Väldigt imponerande. Vi också städat av Norrköping i år i Sirius. Men det var ju många som blev imponerade av det. Och sen har varit uppehåll. Och sen har nyheten kommit då att Mjällby inte väljer att liksom fortsätta med dig vid rodret nästa säsong. Vad kan du avslöja här i vår studio? Vad planerna är för nästa säsong? Alltså, nej, för egen del så finns det inget på bordet just nu, man säger. Men det är sant, vi satt ner, vi har suttit ett par gånger under året såklart och pratat, och jag hade 1+1, så det är liksom ingen större grej i det, utan vi hade 1+1, så både jag och klubben kunde avbryta om det skulle vara så. Mm. Och vi har väl haft vår diskussion under året hur man ska jobba, hur man vill jobba och hur vi ska komma framåt på något sätt. Och
då blev det väl i alla fall att jag hade väl också funderat på vad vill jag egentligen med 2021. Och jag hade möte då efter uppehållet, eller under uppehållet. Och hade fortfarande inte bestämt mig, men så kände väl klubben då att de ville någonstans göra en förändring inför 2021. Och på något sätt så blev det väl också för min del. Men när man går och funderar så blir det både en lättnad, men man känner att då slipper jag ju ta det här beslutet vela fram och tillbaka, utan då blir det liksom klart att 2021 ska inte vara i Mjällby. Så att, så sätt så. Sen har vi bara fokuserat på att göra bra träningar och försöka avsluta det på ett bra sätt. Det är 2 veckor till att ha serien från mig idag. Så att det gör det på ett bra sätt helt enkelt. Du var ju i Göteborg i damlaget där 2 år innan Mjällby. Ja. Och hade ju väldigt bra framgångar där. Ni vann Svenska Cupen. Ja, det blev 2 andraplatser och 1 cupguld. Ja. Ja, och slog ut Bayern München i Champions League. Ja, vi slog dem borta med 1-0, men åkte ut på att de vann med 2-1 på bortamatch. Vi är 2-2, men vi åkte ut på att de gjorde fler mål. Men du har gjort 2 kanonsäsonger i Göteborg, 1 kanonsäsong i Mjällby. Ja. Vad är hemligheten att du har lyckats så bra? Ja, men jag har fått jobba med fantastiskt bra spelare. Sen tycker jag det är svårt att svara på, men jag tror jag försöker jobba med tydlighet i det vi ska göra. Att alla vet. Vi har som i år använt extremt mycket spelare. Vi har roterat mycket med tanke på att mycket matcher och tätt med matcher. Men en tydlighet att varje spelare vet vad man ska göra i sin roll. Alltså, där finns inga otydligheter. Man vet vad man ska göra och vad man behöver uppfylla i sin roll och kravbilden på det för att man ska få spela. Så det tror jag nog är en tydlighet vad man ska göra på plan och vad som krävs i den rollen. Det har jag jobbat med då. Och ett sätt att spela... Som det har varit. Man får väl inte, men det är fult att säga att det är bra, men det har ju varit. Ja, det var 3 år har ju varit. Det har inte varit helt skit. Nej, men så är det ju. Så att, ja. Men du har ju själv en som spelare, så hade du ju ganska många säsonger utomlands i Hansa Rostock. Jag tror det var 6 säsonger och sånt där. Skulle du kunna tänka dig att vara tränare utomlands också? Ja, men det är ju någonstans slutmålet om man får drömma, så ja. är det ju absolut det. Det tror jag, både som spelare och ledare, så måste man ha mål långt fram också och drömma. Det måste man få tillåtas till. Mm. Sen kanske slutmålet inte nås dit, men på vägen måste man beta av lite sträckor. Och jag har varit i Superettan med Örgryte, jag var i Damallsvenskan med Kopparberg, Göteborg och nu i Herrallsvenskan. Och sen får vi se vad det händer, men ett slutmål är ju absolut utomlands någon gång. Sen kanske det inte blir det, men man, som sagt, både som ledare och spelare måste man få lov att ha höga mål och drömmar. Absolut, absolut. Ja, men dagens match då, som sagt, Sirius och Mjällby ligger ju snarlika position i tabellen. 1-1 senast, det är ju 2 ganska offensiva lag, eller i alla fall målrika så att säga. Öppna spel och mycket mål framåt. Vad tror du om matchbilden idag? Ja, men det är som sagt ett Sirius som imponerar, tycker jag. Spelar en fin fotboll. Väldigt bra spelare. De imponerar, imponerar vårt inom, men framförallt hemma på sitt konstgräs här. Med oerhört bra, många små och kvicka spelare. Vi skulle jag vilja säga kanske mer ett gräslag än ett konstgräslag. För vi hade lite tuffare på konstgräs. Vi är lite mer fysiska, vi är lite mer... Ja, det passar oss lite bättre att spela på gräs kanske. Men vi löser att spela på konstgräs också, för vi har tagit poäng borta mot Häcken. Vi slog Djurgården i Svenska Cupen, så att vi löser det. Så. Men, ibland i alla fall. Ja, förhoppningsvis löser vi det bra här också idag då, på något sätt. Men det är 2 lag som har haft en bra säsong och som jag tror är 2 lag som har självförtroende och kan spela ut på något sätt, för där finns liksom inget hot bakifrån att vi ska nå kvalplats neråt eller någonting, utan vi är... Jag måste säga att för vår del trodde vi nog inte när det var 3 omgångar kvar att vi skulle ligga så här pass säkert allredan. Det trodde man. Sirius vet jag inte vad man hade för målsättning, men tycker också att de har imponerat och ligger högt upp och gjort det bra. Det blev ju 1-1 som sagt. Det är ju fler lag på hösten som har lyckats liksom störa Sirius spel och spela sig igenom pressen och även satt hög press och så. Har ni en annan matchplan idag än hemma på Strandvallen i somras, i augusti? Ja, men vi har väl gått lite från vissa matcher har vi legat med väldigt lågt försvarsspel och jobbat utifrån det. Vissa matcher har vi gått upp och satt lite högre press, så vi brukar kunna variera de matcherna utom hur matchbilden ser ut. Så att det kommer säkert se likadant ut idag. Vissa perioder kommer vi gå lite högre press och vissa gånger får vi acceptera att de har bollen och ligga lite lägre. Så att vi tycker vi är bekväma i båda spelsätten. Du ska få dra startelvan, tänkte vi, men först bara frågan, truppen, är det några spelare som saknas där som inte är uttagningsbara? Hur är det med
Bessar till exempel, är han... Ja, han spelar från start idag, så han är med. Ja. Nej, men vi har väl... vi är väldigt förskonade från skador. Vi har alltså hela truppen, vi är 21 spelare och 2 målvakter som är tillgängliga. Så det finns inga skador. Mm. Att, Jesper? Han är avstängd. Ja. Jesper Löfgren är avstängd då, men han är, inte skadad. Så att vi har inga som är skadade. Så att det är, vi får liksom lämna folk hemma utanför truppen som absolut skulle kunna vara i truppen. Mm. Så att, men vi är bra förskonade från det. Och hur startar vi idag då? Men vi har Kalle i mål. Vi har en trebackslinje från höger med Max Watson. Vi har Erik Björkander. Vi har Viktor Gradius. Vänster wingback har vi Kadir Hodžić. Vi har 2 sexor framför i Jesper Gustafsson och Besar Sabovic. Vi har till höger wingback har vi Joel Nilsson. Vi spelar med 2 tior som vi kallar det. I Moses som ni säkert känner till. Mm. Och sen har vi David. Och sen längst fram har vi Jakob Bergström. Så startar vi. Just det. Ungefär identiskt som vi gjort de senaste matcherna. Med tanke på att 3-0 hemma mot Östersund och 2-0 hemma mot Norrköping. Så att vi kommer från 2 bra matcher tycker vi. Du kan, hälsa David att han gjorde mål där senast Mjällby vann 2009. Det var Lundqvist. Så. Ja. Ja. 4-1. Ja. Så att det är väl, han kan väl... Det är några år sedan. Ja, så är det. Nej, men jättebra. Stort tack för att du kom hit. Ja, tack själv. Lycka till. Lycka till. Tack. Jaha, Anders, det rasslar in lite frågor här, framförallt då till dig. Att vad gör du i Sirius? Är det väl ÖSK som gäller, någon som skriver? Ja, jag är ju född i Örebro, så det är klart att Örebro är ju det laget som kanske normalt sett ligger mig varmast om hjärtat då. Men jag har ju bott, jag har ju bott mer nästan i Uppsala än i Örebro faktiskt. Och sen är det någon som frågar hur mycket du saknar Saga innebandy här också. Väldigt mycket. Patrik Persson. Patrik Persson har skickat också. Ja, jo, det har jag gjort. Vi spelar ju in, Martin och jag har ju spelat i Saga bara 2. Ja, absolut. Så att, jag var inte lika bra dock. Men, målrekordet. Men, målrekordet har jag fortfarande. Ja, det stämmer faktiskt. Ja, men det är bra. En sista fråga var om... favoritspelare i Sirius, det hade jag tänkt fråga. Här frågar de ju dock sen återkomsten i Allsvenskan. Jag vet ju, vi bortser från det. Och så du nämnde Ola där. Ja, men Ola är ju absolut min den bästa spelaren som Sirius har haft i modern tid, kan jag tycka. Och jag fick faktiskt, jag sa till ledningen på Canon Plus en gång i tiden att jag tror jag har en kille som skulle kunna bli en bra expert. Men det var många som sa att nej, han är för okänd, han har inte gått så bra i AIK som han då spelade i Allsvenskan också. Men jag sa, ja, men jag har gjort jättemånga intervjuer med Ola, han är bra, alltså vi kan väl prova honom. Så att på den vägen är, utan min hjälp så hade Ola aldrig blivit Rit-Ola. Det är du som har skapat. Nej, inte jag skapat själva Rit-Ola, men hade inte jag legat på där så hade han nog inte fått varit expert. Och vi reste ju väldigt mycket till England, Ola och jag, och jag vet att han myntade uttrycket. Han var ju väldigt... han frös väldigt mycket på matcherna och hade alltid dubbla långkalsonger och dubbla underställ. Och han myntade uttrycket att kylan garvar aldrig, och det har jag faktiskt tagit med mig. Så jag har med mig underställ ikväll så jag kan se matchen där. För det finns inget värre att titta på fotboll eller kommentera fotboll, framförallt om man fryser. Ja, det är bra. Bra anekdoter. Vi ska också passa på att tacka dagens matchvärd, eller nämna dagens matchvärd först, som är Team G, som åtar sig alla typer av VVS-jobb. Hos oss får du hjälp oavsett om du vill beställa stora installationer till storföretaget eller ett enkelt rörmokeriarbete där hemma. Så att, stort tack till Team G då, som gör Sirius framfart i Allsvenskan här möjlig. Och vi ska göra oss redo för match. Det värms upp här nere. Ja. Vi ska runda av där. Vi tackar för att ni har tittat. På söndag är vi tillbaka igen. Då är det Elfsborg på menyn. Passa på att tacka Christian Pelving och Martin Sirén som återigen roddar och fixar med all teknik. Och extra tack till Anders Fredriksson som kom hit. Tack så mycket. Tack. Kul att ha dig här. Mm, väldigt, väldigt bra att vara tillbaka i Uppsala. Heja Sirius. Tack för idag. Vi är rätt många snälla killar skulle jag säga. Ja. Det är få som gör något fult skulle jag säga. Så ja, det är svårt att säga någon. Ja. Det är en passning till Elias kan väl bli lite sur ibland kanske. Elias kan inte gå som det går. Annars är det passning till Ola då, att vi behöver vassare armbågar. Ja, det kanske är så. Ja. Men det är så små marginaler. Jag har sagt till spelaren, går inte vi på alla cylindrar så har vi problem mot superettanlag. Så är det ju.
såg vi i kuppen. Ja, precis. Ja, men det är så. Där kom den. Ja, men mest hypokondrisk. Adam Hellborg. Adam Hellborg, varför det? Nej, men det... Han ringer på kvällarna och är nervös och vill ha en extra linda. Nej, men... Ian, du är en man med många strängar på din lya. Nu får vi även se dig som reklamskådespelare här. Ja, du såg mig skymta där. Man såg ryggen. Ja, jag är glad att du är inspirerad av min matchplan där med lite chips och godis i studion. Ja, det gillar vi. Välkommen till supportersidan. Snabbaste sprinten i Sirius 2020? Ja, det är Steffo. Steffo? Han är snabb när bollen är nära. Ja, han kan komma upp över 35, så okay, det är snabbt liksom. Ja, det är uppmätt, det är inte känslan. Nej, vi har GPS-system på alla spelare. Ja, just det. Ja, Steffos Sjöröva Fabbe kallar man. Han har en lite rivig rösten så att han låter... Lite nasal och gäll. Ja, och sen lite rosslig sådär. Han är härlig när han driver. Samtidigt så tycker vi, både jag och Jocke, vi hade faktiskt oberoende av varandra en liknande spaning att du ställer hårda krav på Adam. Och sist så var det en situation som vi uppmärksammade när Johan Karlsson kastar inkast, får tillbaka den, spelar direkt på Sigthorsson. Och Adam gör ju det som man... Många gånger så säger man så här, ni skulle ha kapat honom tidigare. Mm. Han sparkar ju ner honom och självklart blir det farlig frispark. Men det är också millisekund beslut att ta det. Imponerad av. Och då blir han utbytt. Direkt. Men jag var inte, det var inte därför han blev utbytt. Nej, men du var inte nöjd med att vi drar på en frispark. Ja, där var jag missnöjd med Johans passning. Ja, det var Johan också. Ja, nej, Adam gjorde det väl helt okej där. Men jag tror generellt så, om du frågar Adam, eller ni frågar Adam, så tycker han att jag är jävligt hård mot honom. Och det är jag ju. Det är ju liksom, de skojar väl att det är som att han är min son i laget, Tim. Hugger mycket på Adam, men det är lite tjuren färden. Han skulle gärna sitta och lukta på blommorna och tycka att ja, men, de är ju duktiga och de är härliga och så. Hjärta som slår tålmodigt år efter år, drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår.
hjärta som slår. Föränder svarta och blå. Halsduken är alltid på. Sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen. Hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår. Sirius, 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 Sirius. Jag har ett hjärta som slår. Tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål. Nere längs fyr i sår. Jag kommer hem, hem igen. Hem till stugan och en vän. Jag